Hej! Här är en kanon som är skriven av Stefan Forsén. Och det gäller att man håller i det rytmiska. Så jag ska hjälpa till att knäppa takten lite grann. Så blir det lättare. Det är 4/4 takt. Och grupp 2 startar efter 4 takter. Och grupp 3 startar efter 8 takter. Så det är ganska långt emellan insatserna. Men det kommer bli jättefina harmonier när man lyckas med det. Livet är en gåta. Man blir till och lever sitt liv igen, igen. Tiden går och går. Plötsligt är det slut en tid. Men jag vet att jag älskar dig. Livet är en gåta. Man blir till och lever sitt liv igen, igen. Tiden går och går. Plötsligt är det slut en tid. Men jag vet att jag älskar dig. Man blir till och lever sitt liv igen, igen. Tiden går och går. Plötsligt är det slut en tid. Men jag vet att jag älskar.